Johan Karlsson hade otur. Skulle gå på flottans fest igår. När han skulle snöra på sig skorna måttade han fel med sina tår. Han satte foten i sin potta och kunde inte komma loss. Hans fot var storlek 48 och den var allt för stor förstås. Han putsade upp den med skokräm så att den glänste svart och fin. Och sen på balen sågs han dansa med sin sko utav porslin. Han hade foten i en potta, men så han svängde sina ben så bra att chefen för vår flotta utnämnde Karlsson till kapten. Nu är kapten Karlsson havets fasa, alla sjöpirater stora skräck. Över vattnet hör man tydligt ekot av hans steg när han går kring på däck. Han går med foten i en potta, för han har aldrig kommit loss. Och såna sparkar han kan måtta när han i drabbningarna slåss. En gång så föll han ifrån skutan och tänkte nu så blir jag våt. Hur ska jag komma hem till Sverige? Jag har ju inte någon båt. Men han hade foten i en potta, i den så seglade han hem och möttes av sin fru Charlotta, som också har en fot i kläm. I en byrålåda i en chiffonjé.